Eddie! Förgrömmade rockdåre! Har du Sven, då kör vi då. Ja, det gör vi, Börje. Det gör vi. Det var ena styrt att lasta in allt i kärra lyslägen. Jag begriper inte vad du ska med allt, Börje. Det sa du får se när vi kommer fram dit vi sa. Ja, men Börje, brännvin och öl och ost och sill och en jävla massa julamat i en stor trunk. Ja, men vi ska bjuda en god kamrat på middag sen, julmiddag. Ja, sorry Börje, vad kan det vara för en då? Ja, du. Det är allt prästen här i byn. Prästen Börje, man ju du. Inte den prästen, din jävla bondjävel du dömer. Den nu är prästen, förstår du. Han ska få sig ett par rediga glas och några rediga julmiddag. Ja, men Börje, du känner inte den prästen? Jo då, vad tror du jag har tagit fram stora slägen för och bästa hästen? Nu vet du vem det är den här prästen, Sven. Nej, du kan inte veta, då hade jag inte frågat Börje. Nej, det är klart förstås. Och jag har blivit lite virrig i hjärnan av all förresten. Ta fram en öl ur kassen där, Sven. Ja, Börje, ja. Du kan öppna en, Sven. Ja, men det är så mörkt, Börje. Det tror fan att det är mörkt när det är julafton. Får jag lite nu då? Vad en agott. Mer så det blir när vi kommer till kyrka. Kyrka? Ska vi till kyrka, Börje? Ja, men det sa vi. Vad skrön sa vi göra där på klockan 4:30 på eftermiddag på julafton? Jo, 4:30 börjar mässa sen. Mässa? Det är ingen mässa på julafton. Det är la visst det. Nej, det är 4:30 på mörda dagen efter, Börje. 4:30 på mörda, är du inte kloker? Det är ingen som går i kyrka 4:30 på mörda. Jo, det är det visst, Börje, det är det visst det. Ja, du är inte kloker. För att titta där, det lyser i kyrkan, ser du inte det? Ja, det gör det, Tommy Skröven. Ja, men nu ska du få träffa en god vän som jag har i kyrka. Vem då, Börje? Börje. Ja, vem då, Börje? Börje. Jo. Jag säger vem ska vi träffa? Börje, säger jag. Känner du inte Börje Gustafsson från Veringa som åkte till Stockholm och skulle bli något stort? Ja, ja. Han blev präst. Vad är det för roligt med det, Börje? Den lilla skinntåle flaxande skinnbiten, förstår du. Nu ska vi gå in här, för han måste vara i kyrka eftersom han ska ha predikan. Han sa inte ha någon predikan för ni möra, Börje. Jo då, det sa han visste. Kommer jag så sa han få predika. Nu sa vi in här och hälsa på Börje. Börje, gamle gode Börje. Sist vi träffas åkte vi tepatraktor. Jaha, ja. Det är inget annat att göra än vad du säger, men det finns i alla fall ingen predikan idag. Det är det inte, Börje. Jo då, det är det visst. Nu ska vi in i kyrka här. Nu så. Brr, hästjävel. Stanna din jävel. Sven, skjuter ni och äva med hojelbössa. Jaha, Börje. Nu stannar han. Nu så går vi in till prästen. Jag förstår fortfarande inte varför vi ska hälsa på den där prästen, Börje. Håll nu test och hjälp mig med den här kofferten istället, så vi kommer in i kyrkan någon gång. Ja, men Börje, tyst nu. Slädturen från kassetten Börje Lundins julafton från 1987 som får inleda denna den 35:e och sista Eddie-hörnan för året. Och det drar ju mot jul, och en önskning med Eddie Medusa ska det bli. Rolf Nilsson vill höra Lonely Christmas med Eddie Medusa. Och med den så avslutar vi också årets sista Eddie-hörna. Adjö mina vänner!
picture still remains of all those happy good old times, and there is nothing I can do. It's a lonely Christmas without you. Wish you all a very Merry Christmas, Bob Lewis. So how can I forget the things we had? Your picture on the table will only make me sad. Take it, Bob. Two candles slowly burning down, and from Bob Lewis. Ho, ho, ho. Eddie! Förgrömmade rockdåre!